Hallå, som Smings här och välkommen tillbaka till SP4. Jag vet inte vilken dag det är. Tror du 35 eller 36? Jag är inte helt säker. Men vad den är så funkar inte min kontroll. Okej, kul. I alla fall. Det är, vi kör med SP4 1.1 tror jag. Vänta, jag ska stänga fönstret här. Sådär. I alla fall, det är SP4 1. Wow, vad hände? Okej. Är det något fel på er? Nej, han kan bära på droger, vet du nu. Hej grabben. Tjena. Tjena. Du ser lite stressad ut. Varför är det? Tjena. Vi ska bara kolla här. Alltså jag vill Ja, du ser lite stressad ut. Alltså jag ska man kunna säga fråga saker istället. Men fråga efter ID bara. Du ser hur du mår. Jag kan inte må så jävla bra. Alfonso Russell, okej. Vad har du i ryggsäcken? Bäst fråga, vad har du i ryggsäcken? Okej, men om du inte har det, om inte jag får veta, kommer jag söka igenom dig. Så vi ser vad vi får från 3 stop 3 times 3 active warrants and a revoked license. Ja, du mår inte så bra. Oj, förlåt. Ursäkta mig, otrevlig jag var. Jag kommer söka efter dig. Eller frisk. Så jag har något på dig. Men jag kommer ändå ta in dig på station. För vidare utredning. Ja, det var lite roligt det här. Det var lite roligt. För jag vet inte, eftersom jag tror det här spelet är gjort, eller jag menar moddet är väl gjort så att drive suspect to a station, ja. Okej, så jag tror det är liksom moddet är gjort så att om man skulle bo i USA. Jag vet inte hur det är i USA, men jag tror man måste ha typ något slags visum om man vill åka till USA. Jag är inte helt säker hur det fungerar. Men oj. Wow. Driving 10 out of 10. Men jag tror det är på något åt det hållet som... jävlar vilka fina fälgar och krocka in i det såklart. Herregud. Oj. Fan. Rött. Verkar inte kunna köra. Nej, men jag tror man måste typ något slags visum. Så jag antar att det är med revoked license. Alltså jag är så osäker. Men vi tar bara in honom för vidare utredning. Dock måste man inte ha det i Sverige. Så jag vet inte riktigt, i alla fall. Eller det kanske man måste ha, jag har ingen aning. Jag är så jävla dålig på sådär. Så kanske någon kunnig som kan skriva i kommentarerna om man måste ha visum. Jag har ingen aning. Oj. Lol. Nice. Nej. Så han kommer säkert bli frisläppt, hoppas jag. Oj, förlåt. Akta! Missade stolpen, bra där. Okej, får inga larm för? Det är knappt vad det nu. Ja, den här kan jag kolla på. Ja, Pierre. Men vad fan gör du? Ursäkta mig. Det var lite... Jag trafikstopp på den här, körde ju fan in i mig. En jävel. Men vad gör du? Du kan inte gå framför mig. Okej, så går vi in på andra sidan här. Vi ser. Tjena broder. Okej, det där var aggressiv körning för att börja med.
Ska du vilja se ditt körkort? Jag kommer fan ge dig böter alltså. Tur att jag inte är någon sån här vanlig GTA-polis. Skulle du fan vara död alltså. Vet du, om man krockar på någon polis på GTA, då blir man fan jagad, då blir man misshandlad fan. Roger that, we will look it up. Jag vet inte om det där warrants, alltså jag vet inte om det betyder att den är typ så här. Om man har lagt, om man är så här. Jag ska osäker på vad det betyder. Men jag kommer igen med en varning i alla fall. För jag har ingen aning vad det där warrants betyder. Jag ska ta det till nästa episod. Den grejen är säker i alla fall. I alla fall, nu har ju alla fått sommarlov, hoppas jag. Jag tror i alla fall det allra flesta har fått sommarlov. Och vet du vad det betyder? Nej, okej, ni vet inte vad det betyder i alla fall. Så det är ju helt underbart för att börja med. Och wow, och vi tar den här. Det är helt underbart, och det betyder att jag kommer ha mycket mer tid att hitta och spela in för att börja med. Det är liksom huvudgrejen här. Så det kommer ju bara komma ut vidare. Jag vill inte bara komma eftersom jag vill ändå ha liksom en hel del att kunna spela för mig själv, om man säger så. Men någonting jag kommer kunna klara över under sommaren, det är ju framförallt GTA 4 och GTA 5. De här Let's Plays som jag har startat, jag tycker jag ska avsluta dem. Den grejen har jag liksom bestämt. Men inte bara med det, så har jag bestämt att jag ska spela LCPFR. Ska lägga upp LCPFR varje onsdag varje vecka under sommaren då. Så liksom, jag vet inte om nu är det svårt för mig att ska hålla det, men minst en video per vecka tror jag kan hantera liksom. Så eftersom jag har så pass mycket tid att spela, så borde jag nog ha tid och så. Vad fan gör den där mitt i vägen? Vad är det där för något? Jaha, det var en osynlig. Det var det för något. Vad är det för något? Ja. I alla fall, men vad fan, sitter fast här nu. Vi ser. Kom igen. Perfekt, okej, tack. Nej, men så utöver att jag kommer kunna spela GTA LCPFR, så kommer jag spela GTA 4 och GTA 5 med. Alltså liksom, för att börja med, onsdag kommer jag ha LCPFR, och det är liksom en gång i veckan, det är liksom klart. Och sen om jag har spelat in GTA 4, GTA 5 eller något annat, så kommer det komma ut. Ja, nej, i alla fall. Men vi får se helt enkelt hur det blir. Men jag hoppas kunna ha mycket mer tid att han kör fan på rätten nästa nu. Så jag hoppas att vi kommer ha, eller jag kommer ha den tiden, om man säger så. Ja, det tror jag absolut. Jag ska prova ut det här polismodet till GTA 5 inom en snar framtid. Antagligen den här helgen ska komma ut nästa vecka. Wow. Arrestera honom, fan en jävel. Fy fan, aggressiv. Jävlar. Yeah, call from prison grejs, whatever. Se om han kommer. A prison transport unit is en route. Okej, vad är det? Oj, sen har jag glömt att fråga om ni vill se mer Flight Sim, för jag spelar faktiskt en hel del. Så nu kommer de. Det där måste vi ta. Det där är liksom aldrig tagit. Nej. Jag vill ha en sån här suspicious vessel att se. Jag har aldrig tagit sån där båtuppdrag. Så det måste jag göra inom i alla fall snart, någon gång. Okej. Oj. Men också börjar få grafikbugg här, känns som.
Fast det verkar ladda så fort vi kommer dit, så det verkar inte vara någon fara egentligen. Var lite långsamt på att ladda. Vi ser. Gå på lite fotpatruller. Ser hur alla mår. Hej hej, allt bra, allt bra. Hej hej. Vad gör du sådär för? Är du lite nervös? Är du nervös eller? –1966. Hej. Vadå disregard? Men vad fan? You're aiming at pressing. Nej. Goddammit. Jag vet inte hur man... Okej, jag gjorde fel, förlåt. Vad är det här för något? Nice. Nice text. Bra. Men vad gör du på spåret? Vad gör du på spåret? Hallå, du kan inte vara på spåret. Du får inte vara på spåret. Hallå. Kom tillbaka, du får inte vara på spåret. Det här är jävligt olagligt. Okej, ja, vi måste tyvärr ta bort därifrån. Så jag alltid disregard, jag orkar inte längre. Så jävla dåligt. Det text. Ja, men man måste arrestera för du springer fan på förbi ett område här. Ja, okej. Bara det tåg så kommer här. Kommer komma när som helst, lovar. Ja. Okej, vi måste ta det tillbaka till min bil här. Fan springer du här för? Jävligt onödigt, är det du? Det är inte riktigt nödvändigt att gå upp hit och springa, eller hur? Oj, nice. Så, okej. Trains to Algonquin and French International Airport. Yeah, okej, coolt. Next stop, Hunting jag vet fan vad det står. Tjena polis. Tjena. Vi är alltid under kontroll. Tack för hjälpen. Nu din jävel, du ska in i finkan. Även om du får panik, men vad gör du? Så, okej. In i bilen du. Tack. Så visst, man kan få panik, men alltså att springa på spåret är nog inte så jävla bra, och vi kör precis fel håll. Okej, en U-sväng här. Så. Det var det kommer in. Just det. Det är rätt. Det är gult med det. Ursäkta, varför går det på rött för? Jävel. Alright, nice. Andra kriminella ur gatan bara hej då. Så ska det vara. Loading. Ja, väldigt kul. I alla fall, jag vet inte, jag tror det här blir slut på den här episoden. Dag 35 tror jag det var, det 36, jag har ingen aning. Men det var jag ska fixa lite mer mods till nästa avsnitt så det blir lite roligare. Men i alla fall, tack så mycket för att du kollade. Och förlåt på den lite kort, men i alla fall glöm inte att gilla och kommentera så hörs vi nästa episod. Hej då. Hallå, Låsman Smings här och välkommen tillbaka till SP4.
vet inte vilken dag det är. Tror du 35 eller 36? Jag är inte helt säker. Men vad den är så funkar inte min kontroll. Okej, kul. I alla fall. Det är, vi kör med LSPFR 1.1 tror jag. Vänta, jag ska stänga fönstret här. Sådär. I alla fall, det är LSPFR 1. Wow, vad hände? Okej. Är det något fel på er? Nej, han kan bära på droger, vet du nu. Hej grabben. Tjena. Tjena. Du ser lite stressad ut. Varför är det? Tjena. Vi ska bara kolla här. Alltså jag vill ja, du ser lite stressad ut. Alltså jag ska kunna säga fråga saker istället. Men vi frågar efter ID bara. Du ser hur du mår. Jag kan inte må så jävla bra. Alfonso Russell, okej. Vad har du i ryggsäcken? Bäst fråga, vad har du i ryggsäcken? Okej, men om du inte har det, om inte jag får veta, kommer jag söka igenom dig. Så vi ser vad vi får från 3 stop 3 times 3 active warrants and a revoked license. Ja, du mår inte så bra. Oj, förlåt. Ursäkta mig, otrevlig jag var. Jag kommer söka efter dig. Eller frisk. Så jag har något på dig. Men jag kommer ändå ta in dig på station. För vidare utredning. Ja, det var lite roligt det här. Det var lite roligt. För jag vet inte, eftersom jag vet. I alla fall, men vad fan, sitter fast här. Vi ser. Kom igen. Perfekt, okej tack. Nej, men så utöver att jag kommer kunna spela GTA LSPFR, så kommer jag spela GTA 4 och GTA 5 med. Alltså liksom, för att börja med onsdag kommer jag ha LSPFR, och det är liksom en gång i veckan, det är liksom klart. Och sen om jag har spelat in GTA 4, GTA 5 eller något annat, så kommer det komma ut. Ja, nej, i alla fall. Men vi får se helt enkelt hur det blir. Men jag hoppas kunna ha mycket mer tid att han kör fan på rätten nästan nu. Så jag hoppas att vi kommer ha, eller jag kommer ha den tiden om man säger så. Ja, det tror jag absolut. Så jag ska prova ut det här polismodet till GTA 5 inom en snar framtid. Antagligen den här helgen ska komma ut nästa vecka. Wow. Arrestera honom, fan en jävel. Fy fan, aggressiv. Jävlar. Yeah, call from prison grejs, whatever. Ska se om han kommer. A prison transport unit is en route. Okej, vad är det? Oj, sen har jag glömt att fråga om ni vill se mer Flight Sim, för jag spelar faktiskt en hel del. Så nu kommer de. Det där måste vi ta. Det där är liksom aldrig tagit. Nej! Jag vill ha en sån här suspicious vessel att se. Jag har aldrig tagit den där båtuppdrag. Så det måste jag göra inom i alla fall snart, någon gång. Okej. Oj. Men också vi börjar få grafikbugg här, känns som. Fast det verkar ladda så fort vi kommer dit, så det verkar inte vara någon fara egentligen. Var lite långsamt på att ladda.
Vi ser. Gå på lite fotpatruller. Ser hur alla mår. Hej hej, allt bra, allt bra. Hej hej. Vad gör du sådär för? Är du lite nervös? Är du nervös eller? –1966. Hej. Vadå disregard? Men vad fan? You're aiming at pressing. Nej. Goddammit. Jag vet inte hur man... Okej, jag gjorde fel, förlåt. Vad är det här för något? Nice. Nice text. Bra. Men vad gör du på spåret? Vad gör du på spåret? Hallå? Hallå, du kan inte vara på spåret. Du får inte vara på spåret. Hallå? Kom tillbaka, du får inte vara på spåret. Det här är jävligt olagligt. Okej, ja, vi måste tyvärr ta bort därifrån. Så alltid disregard, jag orkar inte längre. Så jävla dåligt. Det text. Ja, men man måste arrestera för du springer fan på förbi ett område här. Ja, okej. Bara det tåg så kommer här. Kommer komma när som helst, jag lovar. Ja. Okej, vi måste ta, jag tror det här spelet är gjort, eller jag menar moddet är väl gjort så att oj, drive suspect to a station, ja. Okej, så så jag tror det är liksom moddet gjort så att om man skulle bo i USA. Jag vet inte hur det är i USA, men jag tror man måste ha typ något slags visum om man vill åka till USA. Jag är inte helt säker hur det fungerar. Men oj. Wow. Driving 10 out of 10. Men jag tror det är på något åt det hållet som... jävlar vilka fina fälgar och krocka in i det såklart. Herregud. Oj. Fan. Rött. Verkar inte kunna köra. Nej, men jag tror man måste typ något slags visum. Så jag antar att det är med revoked license. Alltså jag är så jävla osäker. Men vi tar bara in honom för vidare utredning. Dock måste man inte ha det i Sverige. Så jag vet inte riktigt, i alla fall. Eller det kanske man måste ha, jag har ingen aning. Jag är så jävla dålig på sådär så... Kanske någon kunnig som kan skriva i kommentarerna om man måste ha visum. Jag har ingen aning. Oj. Lol. Nice. Nej. Så han kommer säkert bli frisläppt, hoppas jag. Oj, förlåt. Akta! Missade stolpen, bra där. Okej, får inga alarm för? Det är knappt vad det nu. Ja, den här kan jag kolla på. Ja, Pierre. Men vad fan gör du? Ursäkta mig. Det var lite... Jag trafikstopp på den här, körde ju fan in i mig. Den jäveln. Men vad gör du? Kan du gå framför mig? Okej, så går vi in på andra sidan här. Vi ser. Tjena broder. Okej, du, det där var aggressiv körning för att börja med. Ska du vilja se ditt körkort? För jag kommer fan ge dig böter alltså. Tur att jag inte är någon sån här vanlig GTA
GTA-polis. Skulle du fan vara död alltså. Vet du, om man krockar på någon polis på GTA, då blir man fan jagad, då blir man misshandlad fan. Roger that, we will look it up. Jag vet inte om det här warrants, alltså jag vet inte om det betyder att den är typ så här. Om man har lagt, om man är så här. Jag är osäker på vad det betyder. Men jag kommer igen med en varning i alla fall. För jag har ingen aning vad det här warrants betyder. Jag ska ta reda till nästa episod. Den grejen är säker i alla fall. I alla fall, nu har ju alla fått sommarlov, hoppas jag. Jag tror i alla fall det allra flesta har fått sommarlov. Och vet du vad det betyder? Nej, okej, ni vet inte vad det betyder i alla fall. Så det är ju helt underbart för att börja med. Och wow, och vi tar den här. Det är helt underbart, och det betyder att jag kommer ha mycket mer tid att hitta och spela in för att börja med. Det är liksom huvudgrejen här. Så det kommer ju bara komma ut vidare. Jag vill inte bara komma eftersom jag vill ändå ha liksom en hel del att kunna spela för mig själv, om man säger så. Men någonting jag kommer kunna klara över under sommaren, det är ju framförallt GTA 4 och GTA 5. De här Let's Plays som jag har startat, jag tycker jag ska avsluta dem. Den grejen har jag liksom bestämt. Men inte bara med det, så har jag bestämt att jag ska spela LCPFR, ska lägga upp LCPFR varje onsdag varje vecka under sommaren då. Så liksom, jag vet inte om nu är det svårt för mig att ska hålla det, men minst en video per vecka tror jag kan hantera liksom. Så eftersom jag har så pass mycket tid att spela, så borde jag nog ha tid och så. Vad fan gör den där mitt i vägen? Vad är det där för något? Jaha, det var nog osynlig. Det var det för något. Vad är det för något? Ja.